det där är han. Ja, börjar vi närma oss öppet vatten. Nej. Men det är ju lite skinn här så att man där rör på sig. Lite tunt här vi. Sundet. Alltså grunt. Jag får slut på isen. Ja, har någon god fika med det. Ja, det är landpassage en bit. Åka. Vi åker.